Idag, idag ska vi åka till Stockholm, fast det vet ni redan. Klockan är 6:30. Jag kan säga att jag har inte gått upp klockan 6:30 på minst ett år. Så det här är väldigt, väldigt tidigt för mig. Men det är väldigt fint väder idag. Jag vet inte hur mycket ni ser. Vänta. Och det ska tydligen bli 24 grader. Hon står här inne och fixar sig. Är du trött? Ja. Vi ska väl plocka i ordning lite innan vi drar så det ser hyfsat fint ut. Men. Jag ska hämta Jesper klockan 8 typ, så vi får väl åka härifrån kanske 7:50. Sen måste vi till Biltema, köpa lite olja och fylla på i bilen. Och med det sagt så tycker vi bara kör igång den här vloggen och så... Ja... Så får ni se vad som händer. Nej, men helt ärligt... Vi har någon timme på oss nu att förbereda oss och sen ska vi dra. Med det sagt så tycker jag vi bara kör igång den här dagen och låter det roliga starta helt enkelt. Så nu kör vi. Come on! Come on! Sådär. Nu är klockan snart 8 och nu ska vi packa ner allting i bilen här. Och be oss. Så nu kör vi. Nu kör vi. Hej Jesper! Oj vad det jävla vad han höll på. Ska du ha väskan här bak eller? Ja. Hej! Hej! Så, nu sitter vi i bilen mot Stockholm! Anna har kommit. Ja, trött som fan. Och klockan är 8:30 och vi ska vara där... Enligt GPSen ska vi vara där 13:30. Och då ska vi ju liksom släppa av henne på vägen med, så det kommer ju kanske 5 minuter, 10 minuter. Till där. Så säg 22 typ. Ja, vad var du så glad någonstans? Mjöl. Man ska ju mjölby. Mjölby. Med mjölbälle. Mjölby. Vad heter det stället där man pratar där roliga, den vi odlade? Den är... Maristan? Nej. Nej. Den är... Upp med händen, ja. Jaha. Ja, ni kan kommentera det om ni vet vad det är. Där, ja. Det är skit i alla fall. Jag fortsätter med att köra här. Så ses vi liksom senare i framtiden, va? Hallå! I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. Oh, he's gonna be a winner. Jag kan inte säga hej då. Jag vill inte säga hej då. Det blir konstigt att säga hej då. Så jag säger bara att vi ses i Stockholm. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen, okay, it's a dream. And I pray as a team, one day it'd be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit, if I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just lose it, have no shame, I admit it. Looking high, high,
see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me, they want the best of me now. Vi är framme i Stockholm. Och jag trodde inte att ni betalade så jävla mycket parkeringsavgift. Men det är första gången jag har betalat 600 spänn för bra att låta min bil stå här till 9 imorgon bitti. Kolla, vi kommer inte ut. Hej då. Nej, så vi ska gå till hotellet nu och checka in. Så vi ses väl på hotellets goda dörrar. Sådär ja. Fan vad gött. Går du in först så kommer jag efter dig. Hej då. Yay. Best of me now, best of me now, best of me now. Han swipar kortet och vi kommer in överallt. Det var ju tur inte det stod 69 på den dörren. Han ska bara förbereda sin kamera. Man måste med. Ja, det är klart. Tufft. Hej, en spegel. Hej. Ja, så vi tänker ge er en liten rundtur nu då, så ni får se hur det ser ut. Här har ni vår TV då, en flat screen 87 tum. Sen har vi sån här vattenrör för de fick inte plats in till väggen så vi var tvungna att köra dem utanför. Jespers tavla här som han har fotograferat alldeles själv. Sen har vi ju det rummet man sjunger i liksom. Det är liksom akustik här inne. I'm gonna swing. Här har ni rundturen. Jag kunde lika bra gjort så här, men det kändes tråkigt. Sådär, byta kläder. För att de andra var äckliga. Han står där borta, redo att köra en sightseeing i Stockholm. Och vår TV har ändå dampat ut totalt. Så det fanns ju ingen anledning med att stanna här inne. Vi går upp och ser vad Stockholm har att erbjuda. Se om det är så fint som alla säger. Är du redo? Ja, kör vi! Kolla här nu. Tack så mycket. Vad är det? 35 spänn. Ingen aning. Men det går ut. Ja. Då har vi maten. Då äter vi. Han säger att vi ska vara här. Vi ska vara här sen. Här ska vi vara sen. Tuffa. Han förstör min vlogg. Han förstör min vlogg. Nej, men vi ska vara där i alla fall. Så nu vet ni det. Gör han det. Varför kör min vlogg? Hela tiden. Du, dina fans suger. Du? Dina fans är ingenting. Nej. Mina fans är allting. Stör på mig. Du, fan. Du, gå ifrån. Vi fixar det själv. Det är i alla fall där vi ska vara. Han förstör ändå. Det är där inne vi ska vara, så nu vet du det. Så vi ses sen. Så nu får ni se lite såna här snygga vyer och grejer. Så, ja, kör vi. Up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. Nah, so I strung that guitar every day. Found the passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future. Om ni ser det här, JLC, så har antagligen ni fått storstryk i Destiny. Eller så är det vi som har fått storstryk i Destiny. Men oavsett, det var säkert skitkul. För vi vet ju inte det än. Nej. Vi har ju liksom gått ut från den här dörren än. Nej, men ska vi börja traska eller? Gör vi. Okej, okay, då kör vi. Haha! Så nu är vi bokstavligt talat utanför där vi ska vara. Och han står där och är lagom nervös. Jag vet inte heller varför. Som jag ser det så är det, det här ska bli kul. Och kul. Okej. But yo, whatever happened to the sky was the limit. I fell in love with music, never thought it was a gimmick. I worked so hard on it. Tjena! Hallå! Kalle! Conny! Jag är helt tulla om början. Hallå, Conny! Lyckas! Jävligt! Christian.
let anyone tell you what you should do. I got a clear. Jag tänkte vi kör sen slags påse om vem som får börja. Av Tim Lukas, Tim Karl, Tim Jonas. Tjabba bla! Eller? Nej, jo, kan du förlora det? Jo, jag skulle ju först. Nej, jag vann. Vad fan är mina hörlurar? Oj! Så ni? Ja, det här var fan grejer. Jag förstår det. En Tamagotchi. Jonas är väldigt bra på att dö i det här spelet. Jag har dött två gånger, Lukas. Nej. Nu sätter du bort dig i soffan. Fort! 10 sekunder kvar. Nej! Nej! Ja, det är inget spel. Det är inga spel. Lycka till att spela på ert nya PlayStation. Ja, nej, det var det. Han fick sin PlayStation Pro och han är väl antagligen riktigt lycklig nu då ju. I'm so happy, I'm so glad that he got. Ha, vilket dung då. Det var jävligt kul att spela Destiny 2 faktiskt. För att sammanfatta det spelet så var det nästan exakt likadant som ettan, fast bara lite smått andra grejer. För er som undrar om de är likadana som de är på filmerna, så ja, det är de. De är sköna, goa gubbar, riktigt härliga. Som ni gillar den här vloggen så ge en fet tumme upp och gå in på The Jeepsons kanal och kolla hans film, för han har lite liksom, ska man säga, exklusiva vyer, filmmaterial om jag säger så. Så har ni inte kollat hans videoklipp än så gå in och kolla på det, och så får ni ha det så jävla bra, och så ses vi i nästa klipp. Peace out! Life in a cubicle alone, just trying to get by, building someone else's dream instead of building mine. If you're hearing me, this is meant to inspire. If you have a dream or if you have desires, a girl in your life that's making you feel that fire. Go fight for her, man, go die for her, man, 'cause you only have one life, one chance to do it, one chance to prove it to yourself, so don't lose it. You got this, fam, just keep pushing on through it. One day you'll look back so glad you pursued it. Yeah, things are gonna get better real soon. Yeah, I'ma just do me, you just do you. The end. I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view. We're gonna make it soon. Just keep pushing through. You're what you got to lose. You're what you got to lose. Got to lose, got to lose.